faktiskt. Ja. Jag spelar en jävligt förut. Jag har inte blivit av på ett tag. Men det är ett sjukt. Han måste ju vara den enda hjälten som har två stuns. Jag tror det faktiskt. Som, jag får gå till det. Ja. Det stämmer nog. Jag kan inte komma på någon annan. 10 seconds. Vad är W då? Gain a shield absorbs. Five, jaha. 4 3 2 1. Let the battle begin. Oh, nice. Nej, fy fan vad dåligt. Jag leder slut på mana. Jag måste back. Nice. Eller jag kan stanna ett tag. Duktig att undvika de där. Verkligen. Det gick dock inte att undvika, nice. Eller hur? Ja, då har hon fått beva det. Jag tänker, när jag ser de här scarves tänker jag bara på mumien. Ja, jag vet. Vidriga äcklen och kryper in i huden. Kommer den inte ny nu i år? Precis. Den vill jag se. Ja, har du sett trailern? Ja, det verkar så jävla bra. Eller hur? Eller hur? Den verkar ascool. Så jo, den ser jag riktigt mycket fram emot. Dum jag är. De har ju abbar. Nu, vad heter det? Abbar tror jag på Rose. Shit. Löper topp och ta lite. Jag går bort och chokar.
Choose a talent. Det är bara tre där, nu är jag på väg. Se om jag kan få upp alla spånarna. Diablo är jättebra, som jag sa, jag skjuter. Det gör så jävla ont. Ja, verkligen. Han sitter på någon. Han har dödat mig, får se, tre gånger nu. Åh jävlar, jag får ju inga quests när jag dör. Fuck. Har du sett? Missa fan! Jävla skit! Jag får inga stacks alls. Double kill. Okay, here we go.
Oj jävlar, kom igen, det är inte nu. Fuck, det är nästan mot ett kapp. Jävlar. Backas tror jag. Ja, ja. Fan, så kommer Sibius nu, precis. Slow, kanske. Jävlar vad han gör det här med sabbatur på den här. Måste flytta mig. Well done. Your enemies shall be mine. Ja, snyggt, sorry, snyggt. Grymt. Ja, fan. Riktigt bra spelat. De hoppade, nej, inte bossen nu, men det var pusha sönder. Antar jag. Ja, det tror jag är bäst. 11 minuter på bossen. Vi kommer förlora all vägen. Ja. Bot, eller vad säger jag, topkeeper försvinner, det är bra. Ja, nice, nice. Snyggt. Schysst av Diablo. Ja. Dra in mig när det är tribut och avatrovader i. Triple kill! Fan vad han framar på Diablo mot borde ha gjort. Untouchable. And so the curse ends. Haha, nice! Fan vad bra spelat. Riktigt bra. Ja. Hon blev fångad eller? Jag har ingen mana nu. Fan, jag gjorde den för. Jag kanske var dålig när jag ville ta bort henne från. Ja, ja. Det var skitbra. Ja, Åh, oh, han dog där. Sojin. Det var turreten där. Va? Var det? Jaha. Jävlar. Får inte han klara sig, nej. Ja, nu tar ju de boss. Men det får de väl. De tar nog våran boss. Ja, jag är på väg att... Jag kan checka, jag har bra escape. Ja. Nej, då... Shall we see who gathers enough tribute this time? Ja, den här måste vi ha. Ja. De har två. Försöker jag bara, det är klart det är två som är döda. Okej, okay, det är kvar den där, ja. Men hur fan, hur länge är man killen? Tack. Den är så jävla stark. Han gör ju mer damage när han har mindre liv. Ja. Och den där gör att han bara har ett HP, så han ja, okay. Är så sjukt stark. Sjukt att vi tog, vi var ju typ 3 till en början. Ja. Riktigt bra spel då. Undrar varför de har vision på mig här.
Hoppas han går bossen så vi får den. Ja. Eller ja, jag vet inte om de får bossen, men då kanske vi kan ta den. Kanske bättre än att de får en curse. Ja. Whoop, här är hon. Snyggt. Riktigt bra det alltså. Ja, detsamma. Diablo, kan vi ganka han? Ja. Oh. Fan. Jävlar vad snabb. Ja. Oh shit. Den här den är inte bra. Nu får vi... Så Jin är där. Jag tror jag hinner ner då. Vi hinner på Oke. Jag kommer snart. Så... Ja, jag. Jo då, det hinner jag. Se om han kan upphålla tills du kommer. Nej, han dör nu. Varför rider jag inte för? Nej, så kommer Kerrigan. Jävlar. Oh. Jävlar. Ja, nu är jag död. Kan inte fly från den. Nej, synd. Synd. Fan! Men hur fan kan han göra den där två gånger?
han på World Bruiser. Nej. Akta Mats, jag kommer. Ja. Det är jävla efter mig. Då kommer vi... Ja, jag ska rensa det här bara. Ta banan snabbt. Jag ska hämta lite kaffe. Ja. Jag tyckte det var bra jobbat faktiskt. Riktigt bra. Detsamma, det ser ju spelade. Det var inte någon dålig match så alls. Det var inte stora marginaler om han... Nej.